Hur gammal är du? Jag ska fylla 15. Ska fylla 15. Du ljuger inte? Nej, nej. Okej, okay. I see you. Jag fyller 15 på söndag. Ja, jag vet inte varför folk skrattar på kommentarer. Jag vet inte, alltså på riktigt. Menar för att det är typ 07. Nice! Är det någonting speciellt du vill säga? Inte? Well. Okej, du får ha en bra natt. Detsamma. Love you! Love you. Love you! Love you.